Tänk inte på titeln och på mammon. Tänk på de små kosovolbanska barnen som blir mördade och slaktade. Jörgen Persson hade en relativt enkel resa till dagens SM-final. Tappade bara två set på vägen dit. Ett bland annat mot Mikael Appelgren. Men någon resa till VM i Belgrad blir det inte under några som helst omständigheter för det svenska förbundets ledning. Laget, spelarna skickar vi dit och med sin ledning. Men däremot kommer Svenska Bordtennisförbundets representant att stanna hemma. Regerande världsmästare är Jan-Ove Wallner. Han stack aktuella problem, motståndaren Fredrik Håkansson. Wallner vann visserligen andra set, men Håkansson leder med 2-1 i set. Och det är 20 lika i det fjärde. Underbar backhand utav Håkansson som skaffar sig en matchboll. Och inte bara det. Wallner blir utslagen 3-1. Efteråt en irriterad Wallner som kritiserar arrangemanget och indirekt också sitt förbund. Så pass dåligt arrangerat och sånt tidsmässigt sånt. Så det, jag tror jag spelade 7 matcher igår utan att äta och då blir man ganska trött. Sen har jag vilat i 5 dagar. Det är sällan jag hör dig klaga, det är sällan jag hör dig leta bort förklaringar. Nej, men ibland måste man, det liksom var, det var för dåligt och... Och därför blev det nästan final mellan Fredrik Håkansson och Jörgen Persson. Till en början med Håkansson som den jagande. Persson lekte, vann enkel första set 21-15 och i det andra spelade Persson bra. Men Håkansson, ibland med 4 poängs ledning, vann en del poäng på Perssons misstag. Håkansson hade 20-18, 2 setbollar. Den bästa duellen till vidställningen 21 lika. Ett slag fyrverkeri. En explosion. Världsklass. Inte minst av Persson. Som räddade 2 setbollar och skaffade sig en 2-0-ledning. I det tredje setet ändrade Fredrik Håkansson på matchbilden. Han höjde matchtempot, varierade med forehandslag och backhandslag och vann det setet. Snabbt 21-17. I det fjärde setet inledningsvis sämre spelkvalitet innan det blev bolldueller och slagväxlingar och explosioner igen. Jörgens spel började påminna om höstformen då han vann jugoslaviska mästerskapen och gick till soffinal, bland annat efter seger i semifinalen mot Håkansson. Ännu bättre spel i en senare duell. Men Persson, med rutin och erfarenhet, kontrollerade skeendet och Håkansson började bli chanslös. Jörgen Persson, SM-guld, seger 3-1 i set mot Håkansson. Jörgens första SM-guld sedan 1990. Ja, det är långt. Det är många grejer som är långt tillbaka nu för tiden, så man börjar vänja sig vid det. Vad betyder det här för dig? Nej, det var extra skönt. Jag spelade väldigt bra i höstas då, men så har jag haft en svacka i början av 99 här, så det var väldigt viktigt med seger nu. Det var skönt att få tillbaka självförtroendet. Men hur blir det med VM i Belgrad? ITTFs beslut 25 mars. Spelarna väljer att inte ta ställning men beklagar. Nej, det är lite tungt klart. Men samtidigt så försöker man fokusera sig på att det blir ett VM. Det har ju varit så hela tiden. Och det, jag tror man måste förbereda sig som vanligt. Det är nog det bästa man kan göra. Imorgon är det...